Kim, om du har din mikrofon där, så varsågod och ställ din fråga. Jag har läst en hel del rapporter om hur en stor del av våra viktiga naturresurser riskerar att sina ut, som rent dricksvatten och fisken i havet och fosfor och så vidare. Och samtidigt tillämpar vi ett ekonomiskt system som baserar sig på kontinuerlig tillväxt, och den här tillväxten drivs då av konsumtion. Och det är ju lite paradoxalt i sig, eftersom om det baserar sig på konsumtion borde man ha oändligt med naturresurser att basera den här ekonomin på. Så då är min fråga den att hur skulle vi kunna ställa om vårt ekonomiska system från detta tillväxtbaserade, konkurrensbaserade system till ett som är baserat på samarbete och balans? Ja, tack. Det var en mycket aktuell fråga och verkligen global i alla avseenden. Och det här är ju någonting som vi tampas med. Jag tror att liksom delvis så pågår ju den här transformationen från det här där vi liksom på sätt och vis i många avseenden satt ekonomin först. Och den största orsaken är ju miljöhotet som vi alla är medvetna om. Och just som du förde fram, att vi förbrukar för mycket helt enkelt. Att vi måste ta i det här och hur ska vi då göra det? Så det kräver ju förstås också förändringar i både strukturer, reglering och en del avtal och sånt här. Och där är liksom väldigt mycket just det här samspelet mellan staten och det privata som kommer fram. Att man har ju börjat tala om den entreprenöriska staten, det vill säga statens engagemang också i en del av det här visionära tänkande, att hur ska vi gå framåt, att vad är det som vi ska prioritera. Och om jag ser det från mitt eget område så energi och transport är liksom globalt de största investeringsområden under de kommande åren. Och det kommer att ha en otrolig inverkan på det här. Så hur det utförs och hur det så bygger väldigt mycket på att vi måste hitta en balans i det här och hurdant fotspår det sen lämnar. Och där är förstås, om man sen tittar liksom, forskningsmässigt och sånt, så kommer ju det här begreppet hållbarhet, sustainability, in som nu operationaliseras. Och hållbarhet är ju, som ni vet, det är liksom delvis fråga om det att det är en balans mellan ekonomi, miljö och sen det sociala livet, så att säga. Att alla de här tre ska vi beakta när vi gör någonting. Att vi kan inte bara gå med ekonomin först, utan vi måste se till också att vi inte liksom förbrukar miljön för mycket, och så ska vi också samtidigt kunna ha ett gott liv. Och det här har man då liksom också metodmässigt nu fört ner på någonting som till exempel just man talar om industriell ekologi, där man räknar på material- och informationsströmmar, där man ser det inte från ett enskilt investeringsobjekt, utan man ser det från ett helt system. Så att säga, man kan säga att om du har en logistikkedja så ser du det från exportföretaget till vägen och hamnen och sjötransporten och så vidare. Och då räknar man ut och försöker liksom hitta en balans som gör att de här investeringarna skulle då uppfylla de här hållbarhetskriterierna. Så man jobbar ju mycket med det här. Sen har vi ju förstås också globalt nu, om man tänker på Parisavtalet, och vi har också inom sjöfarten som jag jobbar också en del med, så är just de här IMO, International Maritime Organization, sånt, så de gör ju vissa sådana här ska vi säga, överenskommelser att hur vi ska spela nu, att vi måste förändra spelreglerna, så att säga. Så att jag tror att där är vi på gång, och där har vi liksom en gemensam nämnare, och det tar ju förstås tid det där. Men att det räcker ju inte till det där, utan sen när vi går ner på den enskilda investeringen så kommer det ju ändå in alltid att det är någon som ska få utföra det här. Och där är det klart att nu kommer vi i framtiden också att ha konkurrens och viss tävling, så att säga. Men det är ju frågan på vilka villkor vi konkurrerar. Och det som jag berättade just om den här bron, att istället för att konkurrensutsätta den för en som bara bygger, så är det bättre att konkurrensutsätta den för en som både bygger och upprätthåller bron. En som kommer in och tar ett livscykelansvar. För då har du liksom en annan typ av engagemang. Då är det inte ett kortsiktigt transaktionellt med vinsten som du går först, utan då går du mer och tittar att hur kan jag under en period på 20 år kontinuerligt förbättra liksom förutsättningar för den här. Och sen har du ju också väldigt mycket liksom det här att just det här med cirkulär ekonomi och allt sånt här, så driver ju på att vi är ju alla mer och mer medvetna att det här kan inte pågå. Och det sätter ju också ett tryck på att de här företagen och andra som måste liksom beakta det här. Om vi tänker på de här lyxkryssarna som byggs här i Åbo, så det där enskilda kryssningskunder och sånt, så de ställer ju ofta frågan att hur hanterar ni avfallet och hur har ni med
överhuvudtaget liksom den här energihanteringen och sånt. Så det börjar bli liksom den här medvetenheten gör också att vi inte mera kommer att kunna enbart utgå från liksom ekonomin, utan vi måste ta liksom det. Och hållbarhet som begrepp, som ni följer med nu, de här industriella företagen och går in på deras webbsidor, så det är nog det här sustainability är nog ett ord som kommer emot nu. Det börjar också vara ett sätt att liksom profilera sig som en seriös aktör. Okej, Kim, jag hoppas att du är nöjd med svaret, åtminstone någonting att gå vidare med. Tack för det svaret.